Det som händer nu är kulminationen. Det här är guldklimpen i slutet av regnbågen som är Mönsterås bluesfestival, Blues and Roots som den heter, National, eftersom den nu pågår över hela jorden. Och jag hittade inget band. Här kliver jag upp på scenen. Det ser dyrt ut och det finns ingen orkester. Och man blir lite förbryllad. Men vänta nu. Nu låter det som att det händer grejer här. Oj, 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 oj. Wow! Ja, jag hoppas ni kan se det här. This is special, mina vänner. Mina damer och herrar, Mönsterås bluesfestival, Blues and Roots National. Här kommer det in på scenen nu hela gänget ifrån Peter Karlsson och Kjell Gustafssons Rhythm and Blues Orchestra. Vi åker! Me by working hard most every day. Friday comes, I draw my pay, blinded by the speed of light. Lost myself to my surprise, surely do the best I can to be a better man. But who am I to complain? I can't catch another train. There's one thing we often miss, life is what it is. Oh, you better walk the line, even though it's hard sometimes. Remember all the seeds you sow, they will grow when you walk the line. Yes, you better walk the line, do it right and you will find. Even though the sky is gray, rain will stay on the sunny side. Tried and I have learned. I got lost, but now I'm back. I refuse to lose my track. I will build a solid ground, brick by brick with walls around. Surely do the best I can to be a better man. But who am I to complain? I can't catch another train. There's one thing we often miss, life is what it is. So you better walk the line, even though it's hard sometimes. Remember all the seeds you sow, they will grow when you walk the line. Yes, you better walk the line, do right you will find. Even though the sky is gray, you will stay on the sunny side. Keep on the sunny side!
Tusen tack! Yeah. I've been trying to catch up, but you always break away. Just keep on running 24 hours a day. Rhythm and Blues Orchestra. All right! Damer och herrar, det är en stor ära att få komma hit till Mönsterås och spela. Puss på er allihop. Men det är också en stor, stor ära att få dela scen med en hjälte. En man som öppnade lite bluesvärlden för mig. Om det skulle funnits telefonkataloger nu för tiden, så skulle det vara en titel under denna herren som heter Sköning Deluxe. Man bara slår upp Sköning Deluxe så kommer han där.
Det är en man som har svart bälte i berättarkonst. En man som tog sin supersköna husbil hit. Ingen mindre än Peter Karlsson, mina damer och herrar. Yeah! Ingenting, jag är utbränd. Jag vill inte mer, alltid dimma jag ser, jag är utbränd. Jag har en bil som är går, en klocka som står. Orkeslös och seg som en stor jävla deg. Vill inte mer, bara elen du ser, jag är utbränd. Jag träffade en person när på läkarstation för jag var utbränd. Medicin och motion, lärd ordination, helt utbränd. Men jag kan inte svälja, det förstår ni väl själva. Och på skogspromenader får man ju spader. Orkar ej något, varken stort eller smått, jag är utbränd. Vill, men jag ligger bara still, helt utbränd. Man får inte upp någon del av sin kropp när man är utbränd. Jag har ringt mitt kontor, sagt vad jag tror. Att jag skiter i allt, flyttar hem till min mor. Nu börjar livet på helt nya skor som utbränd. Nu ska jag bara ta det lugnt. Coola ner, som det heter. Bara ligga i hängmattan och dra. Jag tänkte så här. De kan ta sina papper och... Ja, det kan de göra. Men vad roligt! Vad härligt att få vara med i detta sammanhang. Jag har egentligen slutat med det här för länge sedan. Ja, men min gode vän Kjell som sitter där, Kjell Gustafsson, mina damer och herrar. Vi har ju spelat ihop i många herrans år, men sen la jag av. Men då startade Kjell det här fantastiska bandet. Så ringer han till mig och säger, vill du vara med och spela? Och jag blev citerad i Falukuriren där jag hade sagt att man är dum i huvudet om man inte spelar med Kjell Gustafssons orkester om man blir erbjuden. Så att jag står här nu, det beror på att jag inte är dum i huvudet i alla fall. Vi ska spela blues är det meningen. Jag har med mig en... Det här är ju lite roligt. Min gitarr som är här. Det här är ju en lågbudgetsatsning utan like. Men... fast tejpad mikrofon i hålet. Lik förbannat var det någon som stal min gitarr. Våran sista spelning vi hade. Det var faktiskt i Sandviken. Så jag har varit i Sandvikens undre värld och fått tillbaka min gitarr. Det tycker jag är så härligt. Tack så mycket. Jag har haft god hjälp av folk på nätet kan jag säga. Så att jag tror att de som hade snott den här gitarren, de blev skiträdda helt enkelt. Men nu är det blues vi ska spela. Jag har glömde en... Det här är lite intressant också. För 35 år sedan minst så åkte jag och Sören Björk, Söppa, han känner du. Han åkte på en gammal AS från 1949. Nu pratar vi motorcykel. Och jag åkte på en matchless G80S från 54 med sidovagn. I sidovagnen låg den här gitarren. Och på Söppas pakethållare så hade han en trälåda och en sopkvast. Han var alltså basist.
Och det regnade så förbannat. Och när vi kom ner här mot Mönsterås, det hade jag faktiskt glömt. Men då var det en kille i Mönsterås bluesband här som kommer fram. Kommer du ihåg när ni kom till våran hojträff? Det regnade som fan. Och jag såg en skylt. Hojträff. Vi svänger in. Va? Då träffar vi Mönsteråspojkarna. Och nu är det de som har räddat mig än en gång. För att jag har en knapp här som jag, på golvet som jag glömde hemma. Va? Men det är inte den. Jag fick låna en knapp. För att om jag spelar på den här gitarren nu. Skitlöjligt ljud. Va? Men om jag trycker på den här knappen. Nu ska vi se som jag har lånat utav Mönsteråsgrabbarna. Oh yeah! Oh yeah! Så det heter. Nu ska vi spela blues. Om man slår upp ordet blues i en gammal svensk uppslagsbok, exempelvis vad ska man säga, nordisk familjebok från 1932, då står det så här. Bluesen spelas av negroider i bordellmiljö. Nu kommer en sån jävla namma. Jag ska ta om det där, det var lite dåligt. You said it was hurting. Almost lost your mind. Now the man you love hurts you all the time. When things go wrong, go wrong with you, you know it hurts me too. You love him, laugh. Why lick up behind him and take all of his mouth? When things go wrong, go wrong with you, you know it hurts me too. Yes, I love you, but you love him. Stick to him like glue. When things go wrong, go wrong with you, it hurts me. We'll be right back.
Jag tror jag spelar fel tonart. Jag får stämma. Mina damer och herrar, får jag presentera min gode vän och gynnare, Micke Westman från Västkusten. Kör en liten stämning på den där, det blir fint. Peter Karlsson, Sköning Deluxe. Kjell Gustafsson är mannen bakom trummorna, om ni undrar. Han har skrivit många fina låtar. Han har väl skrivit i stort sett alla här som inte Willie Dixon har gjort. Typ. Nu kör vi, den här låten handlar om Boogie Boys. Tusen tack. Fantastiskt kul att vara här. Vad varmt ni har i Mönsterås. Det är helt underbart. Hoppas det är lika varmt där hemma. Nu ska vi köra en låt som den handlar om oroligheter. Man kan vara nervös och orolig för många saker. Är du redo?
Är ni redo? Ni här inne i huset, ni där hemma. Sätt er till ro nu och gunga med. Den heter That Worries Me. As a kid, I told myself to let go, just to leave it be. When you said it's not your time now, that worries me. That worries me. That worries me. Big parade. Told me not to worry, no, no, not to be afraid. There's not a single cloud in the sky, as far as I can see. The weatherman said it sure won't rain now, but that worries me. That worries me. Door today, looking kind of wild, but with a steady handshake, oh so politely, his head with a smile. Don't you worry, old man, please believe in me. I have a home by 10, you see now, that worries me. That worries me. Anders Larsson, mina damer och herrar. Yeah. Hur går det, Peter? Går det bra? Så här kan det ju vara också. Tjena, Peter. One thing for certain, when a promise is made, to get a chauffeur feeling of being betrayed. I know I won't be fooled again, cause I heard them all. Checks in the mail, let's do the time. I sure will call. That worries me. That worries me. We'll be right back.
Tusen tack. Kjell Gustafsson's Rhythm and Blues Orchestra. Nu är Peter Karlsson tillbaks på scenen. Men du, vad fan? Jag ber om ursäkt till typ hela gänget. Jag hade stämt en ton för lågt, va? Ja, men det var mäktigt. Ja, visst. Så när det andra, när jag spelar själv, det tycker jag lät bra faktiskt. Så när ni kom in, då lät det skit. Det var en utmaning, Peter. Det var en utmaning, men ni hittade ju efter det. Nu har jag stämt gitarren, om man säger så. Men jag ska inte spela på den nu, utan jag ska berätta att en gång i livet så var jag med i Kakkas fanclub. Kakka Israelssons fanclub. Går du av scenen nu? Ja. Men i alla fall, vi var två som var med. Och ja, vi var bara två från början. Nu är jag tillbaka. Och då tryckte vi upp medlemskort som jag stod så här: sluta snacka, digga Kakka. Alltså Kakka Israelsson, han gjorde inte bara Gamle Svarten, han gjorde mycket bra faktiskt också. Och den är ju också bra. Men i alla fall... jo, men det gick så långt, förstår ni. Så att vi ringde hem till Kakka, Karl-Erik Israelsson, som bodde någonstans. Och vi ringde och vi hade tänkt att göra ett hemma hos reportage för att bättra på populariteten. Han var ingen som tyckte om han då, va? Men vi tyckte om han. Så ringde vi hem till och skulle göra ett hemma hos reportage hos Kakka Israelsson och sälja till Falukuriren. Och vi hade en jävla bra idé om vad det där hemma hos reportage skulle heta. Lyssna nu. Kakka i eget bo. Ja, visst. Men de tog aldrig in det i tidningen faktiskt. Utan det föll i glömska. Men som sagt, han har gjort många bra låtar. Nu kommer en här. Och den bästa kanske, har du fiberfappen? Jag ska spela på detta instrument. Jag ska känna om det hur gör man sådär? Ja, den heter Tennessee Wig Walk, bara så ni vet. Fram en nya stift. Den här plattan som verkar som det värsta gift. Jag ignorar och gnäller ut i våran kåk. Lyssna på Tennessee Wigwalk. Hör på trampet och klampet i vår träparken. Här är luft i luckan ifrån 7 till 1. Och tyst alla killar för vi gillar inget bråk. Lyssna på Tennessee Wigwalk. Ta och lär dig tonerna utan till. Orden också om du vill. Om du sjunger eller trallar tänker ingen på. Klappa händerna nu, gör precis som vi. Ingen annan kan känna sig så glad och fri. Alla ropar, det här är en ny epok. Lyssna på Tennessee Wigwalk. Snacka, digga Kakka. Jag tar fram gitarren för att se om... Ska köra en gammal låt efter Bo Diddley.
Men hur var det, du hade någon liten... Hur var det med den här tanten som... Ja, just det. Ja, jag kan berätta det. Det var nämligen så... Ja, känner du till Mjärdega utanför Borlänge, en liten by utanför Borlänge. Där kommer, därifrån kommer Valborg. Han känner du också. Vad är han? Han har stuckit. Han har stuckit, klarinettisten. Ja, är skit i han. Men i alla fall, Valborg, hon... De sticker ända till en. Nu går de. Valborg, hon är en liten tant från en liten by som heter Mjärdega utanför Borlänge. Och hon har varit ute och rest för första gången i sitt liv, så hon åkt tåg alldeles ensam. Alltså hon har åkt tåg förut, men aldrig alldeles ensam. Nu skulle hon åka till någon, ja, det var dottern tror jag, som skulle ha något tyg eller vad det var i Stockholm. Och, eller tyg, jag vet inte vad fan det var hon skulle ha, men det har ingen betydelse vad dottern i Stockholm skulle ha. Men hon hade några väskor med sig, så kommer hon ner till centralstation. Det var det hon var som mest bekymrad över. Ågom, säger vi hemma. Hon var väldigt ågom. Men hon kommer ner till Stockholm, liten tant, så där kanske va. Kommer ner till centralstation i Stockholm, fullt med folk, springer åt olika håll va. Och men hon hittar så småningom, så hittar hon på tåget som ska gå till den här byn utanför Stockholm. Eller förort heter det väl mera kanske. I Stockholm. Och hoppar på tåget. Och så sitter hon där. Och det är fyllt med folk. Det var innan coronatiden. Men det var skitmycket folk. Och hon sitter där. Och så bär iväg. Tåget åker bort mot den här förorten dit hon ska. Och, men vartefter som tåget åker så stiger den ena efter den andra av själva tåget. Och de bor väl där då. Eller... Fan vet jag, de kliver av tåg i alla fall. Jag kan inte veta var folk bor. Men i alla fall. Hon kommer så småningom att sitta helt ensam i sin vagn. Va? Då vid någon station bortöver. Det här är ju några år sedan. Då kliver det på ett helt sällskap. Skinnhuven. Va? Skinheads. Rakade skallare. Bomberjackor. Sparkskor. Sparkbyxor. Hela skiten va. Och kommer in med några hörkassar och börjar på att sprätta upp pilsner. Va? Psh, du vet hur det låter. Och Valborg blir rädd. Va? Jag har aldrig sett och det i verkligheten. Jag har bara sett på tv. Jag har sett på det i tidningar. Aldrig på riktigt. Jag har varit så fruktansvärt rädd. Vet du? Jag satt och skaka. Och där satt pojkarna och drack pilsner. Och jag satt och skaka på bänken. Och hur det var till slut så kunde jag var så jävla rädd så jag reste på mig och gick fram till pojkan så sa jag så här. Hörni pojkar, jag känner mig lite orolig. Skulle inte jag kunna få sitta med er eller? Ja men det är inte fint. Jag tycker det är så jäkla, ja men det är väl fint. Men det är inte slut än va? Nej, det sitter, och de var ju förskräckta naturligtvis när det kom en liten tant från Borlänge och frågade om hon skulle köpa någon pilsner eller någonting. Va? Men här var då så otroligt fina och artiga pojkar, säger Valborg då. Och de bjöd på pilsner. Och när de skulle av, då visade det sig att de bodde på samma hållplats där Valborg skulle av. En liten tant från Borlänge. Va? Då får hon hjälp ända upp i trappuppgången med sina väskor med tyger eller vad det var va. Och det sista, det är underbart, det sista en av pojkarna säger till lilla Valborg från Mjärdega utanför Borlänge. Då säger han så här, va? Ja, tant ska vara lite försiktig. Det finns många skumma typer här. Va? Och nu ska vi spela, det var därför vi tog den här historien, för att you can't judge a book by the cover. Och den ska vi ta nu, eller hur? Judge an apple by looking at a tree. Can't judge honey by looking at a bee. Can't judge a sister by looking at her brother. Can't judge a book by looking at the cover. Can't you see? Oh, you misjudge me.
farmer, but I'm a lover. You can't judge a book by looking at the cover. Judge a fish by looking in the pond. Can't judge right by looking at the wrong. Can't judge one by looking at the other. Can't judge a book by looking at the cover. Can't you see? Oh, you misjudge me. I may look like a farmer, but lover, you can't judge a book by looking at the cover. Sugar by looking at the cane. Can't judge a woman by looking at her mane. Can't judge a daughter by looking at her mother. Can't judge a book by looking at the cover. Can't you see? A farmer, but I'm a lover. You can't judge a book by looking out the cover. Can't you see? You misjudge me. I may look like a farmer, but I'm a lover. You can't judge a book by looking out the cover. Kanonlåt som Kjell har gjort. Eller hur? Ja, nu kommer en låt här som Kjell Gustafsson har gjort. Och den handlar om kärlek när den är som sämst. Ja. Då kan det gå så här. Morning, couldn't sleep. So many things are haunting me. Well, no use pretending now you're gone. I spend my night just counting sheep. Oh, I miss you in your absence as I love and I wise the distance between us. Like a million miles. If you could see what you have done to me, and I cry, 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 'cause I just can't let you be. I still believe in love eternally, and I try my best, but it wasn't to be. So tell me why.
getting over. I wanna know just what tore us apart. Yeah, you could have left a letter, could have read it all, and helped us make a brand new start. Tusen tack. Tusen tack. Vi ska rulla vidare här och återigen ett stort tack för att vi får spela livslevande på sätt och vis här. Otroligt tack till Mönsterås Bluesfestival som håller liv i musiken. Stort tack. Nej, vad trevligt. Så pass. Och som sagt, vi har Kjell Gustafssons Rhythm and Blues Orchestra här på scenen ihop med Peter Karlsson, om ni undrar. God damn it. Nu kommer en låt som jag själv har skrivit. Den handlar om livet i allmänhet och kanske arbetet i synnerhet. Det är något som rundar lite gött hela tiden här, men det kanske vi får köpa. Skitsamma, den låter så här. Den heter All Friday, all right? Nej, nej för fan, det är jag ljög för er, era jävlar. Förlåt. Det här Elephant Jive, och det är inte jag som har skrivit den här. Absolut inte. Det är Kjell Gustafsson. Fan, förlåt. Jag försvinner. Thank you.
Jäklar. Ja, jag ber om ursäkt för svordomar och allting. Puss på er. Det är lika bra att presentera blåset här alltså. Martin Paulsson på trombon. Och så har vi Martin Lod på trumpet. Och så har vi en reslig herre här alltså. Pelle Grevbacken på barra och tenor och flöjt och klarinett. Och så har vi Bosse Gustafsson på tenor. Vi kör hela gänget här. Är du med? Pelle på gitarr och lapsteel. Pelle Lind. Där har vi Anders Larsson, dragspel. Bonne Lövman på elgitarr, telecaster. Sörjo Benirs på bas. Och chefen på trummorna, Kjell Gustafsson. Peter Karlsson på maracas. Och nu ska vi köra en låt som jag har skrivit ihop här. Jag heter Lars Mikael Westman. Den går så här. All right, one, two. Tack så mycket, tack så mycket. Nej, men där är du ju, Peter. Nu ska du få lira en rejäl låt. Ja, vi ska ta en gammal blues. Ja. Ja, du vet, om man inte vet vem som har skrivit, den som går runt. Jag vet inte, det är något som låter, sjunger så fint.
Hallå. Om man inte vet vem som har skrivit en blues, då brukar man säga Willie Dixon, och då brukar det vara rätt också. Vad fan är det som går runt? Man brukar säga Willie Dixon, men den här låten som vi ska ta nu, den är faktiskt skriven innan Willie Dixon skett på Trasa, som det heter. En gammal bit. Och ska vi ha, vi ska ha klarinett på den, va? Ja. Ja. Är det G-duran går i? Ja. I stort sett. Klarinett. Jo, vi lyssnar. Jag och min kompis, han sitter där nere. Vi satt och lyssnade på något gammalt band med två tanter ifrån Borlänge, som Husagen. Och då var de intervjuade av en ung tjej på kulturredaktionen, så sa de, då berättade hon att hennes man var död. Och då säger hon så här: var det kärlek det? Nej, fy fan, han spelar klarinett. Jag tyckte det var ett jävla gnäll hela tiden. Och nu kommer det, nu får höra klarinetten. Drive a stranger from your door. Don't you ever drive a stranger.
stranger from your door. It may be your best friend. You don't know. I sing it, everybody. På den lilla klarinetten. Ja, vad är det nu då? Ja, men du vet, det händer ju märkliga saker hemikring. På Söderås fanns en kille som han var hönsuppfödare. Eller egentligen han födde upp fjäderfän av olika slag. Allt med fjädrar. Höns, tuppar, ugglor. Eller ja, inte ugglor kanske. Men sådana som värper ägg. Hade han. Och nu var det så att han hade i sin tur en kompis som fyllde 50 år, va? Han fyllde 50 år. Jo, och då tänkte han, nu ska jag åka och gratulera honom. Han ska få sig en riktigt spektakulär present. Han ska få sig en gässling. Vet ni vad en gässling är? Det är en liten... Ja, det är ett barn då till ett gäss, va? Ett gässbarn kan man säga, va? En liten, lång, utdragen pippi, va? Det är en gässling där. Och då tänkte jag, ja, han ska få en gässling, va? Så han knölar ner den i fickan på blåbyxorna. Det var mitt under arbetspass. Han knölar ner den i fickan. Så hoppar han in i Volvon och satt sig iväg och åkte, va? Och medan han åker då ner för Söderåsbacken, man ser hela Siljan uppifrån. Det är vackert, va? Då börjar han på att fundera. Fan, det kanske är hjörnet att ge en sån där pippi. Han skulle väl ha haft något med. Något riktigt, va? Fan, jag åker in och... Jag åker in på Frickskin, ja, har du snus innan? Så kan, ja, det är legala guren där nu, vet du. Nu den där gud snus. Jo, då tänkte jag, åker in på Frickskonditori i Rättvik och köper en pösa med småkakor lite blandat. Det blir billigt och bra, va? Så han åker dit och han öppnar, går in och så parkerar bilen på parkeringen. Så går han in och säger till kassörska, du, jag ska på 50-årskalas. Kan du plocka ihop en pösa med lite blandade småkakor för 40, ja, 35 kronor kanske? Och hon gör ju det, plockar ihop. Han betalar och går. När dörren slår igen, då svimmar kassörska. Det visste ju inte han, vet du. Utan han satt sig i Volvon och for iväg, va? Och, men när bagan kommer då ifrån bagaren, de har eget bageri, kommer med en plåt med småkakor, nybakare, kanske någon bakelse och sådär, va. Och kommer, då får han se, då ligger kassörska utslagen på golvet, mitt mellan kakdisken och väggen, va. Och han var till lite förskräckt, men han sprang in i köket och hämtade ett dricksglas med Aqua Comunale, va. Och spolade i ögonen på henne, så hon vaknade där, va. Vaknade liksom förvirrad. Och vad fan ligger du här och svimmer mitt på blanka eftermiddagen, säger bagaren då. Ja, säger hon. Jag var inne en kär här. Ja, vad var det med här då? Han hade hjulpen öppen. Ja, vad fan, det är väl ingen. Vad då? Ja, han hängde ut då. Ja, det var ju lite kul. Men vad fan, har du väl sett och det förut? Det är väl ingenting att gå i golvet för. Ja, men den tog en kaka. Jag vet, den tog en kaka, va? Nu, ja, roligt. Men vi ska inte fördjupa oss i det nu.
Utan nu går vi vidare i programmet. Och det, vad blir det då? Det blir bergatrådet. Ja. Den här biten har... ja, den bit vi ska spela helt enkelt. Everything. Everything. Everything's gonna be all right this morning. Oh yeah. Woo. Oh yeah. One more time. Lider alltid mot kväll nu. En mörk svart natt. Jag borde allt dra till fjälls nu, men än är det dag när det är allt bra rart. Och tänk den fagra prinsessan som gick förbi här i Jons. Hon hade len gult om gässan. Jag borde allt mat dig för Måns. Ett tag är dumt hur jag har fått. Jag ville klappna och kyssna, men jag har nog en för ful trut. Jag ville vakna och vissna och säga tur du lilla söt snut. Och i en säck vill jag stupna och tana mig hem till julmat. Sen så äter jag öppna, förstår du? Fint laga på en guldfat. Ja, jag är noga, bror du. Jag tackar dumt hur jag har fått. Jag bygger nån lukutan. Och en skuldsäntigt milt och gott. En token dum jöns jag är. Ett token dumt huvud jag har fått. Ej, sen vill grina. Jag är elak, ond och dum. Fast lite får väl flina. Kunde jag ta är dumt. Ett tock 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 är otroligt enastående dumt huvud jag har gått och gör som dragit på mig.
Peter Karlsson. God damn it. Det var, var det Gustav Fröding som hade? Gustav Fröding och Willie Dixon. Jävlar, de har skrivit många hits ihop. Men nu, vad är det nu då? Jo, nu? Ja. Men du, det hände en sak. Det var på Leksands konditori. Det heter Siljans konditori, va? Kom det en man emot mig där. En mystisk man. Och så säger han så här, va? Jag har en bok här, sa han, som kan förändra ditt liv. Så intressant, sa jag. Vi sätter oss och dricker en kopp kaffe och pratar om saken. Det visade sig att mannen var från Livets ord. Det var en omtumlande upplevelse. Han berättade om fantastiska saker. Och det mest otroliga saker helt enkelt. Det är märkligt med Livets ord, för nu har ju själva Ulf Ekman, han har lagt av. Va? Det blir tråkigt för de som är kvar då. Men han som har startat alltihop så jag tror inte på det längre. Va? De är kvar där. Förvirrade människor. Men i alla fall, jag gick hem, jag var förvirrad själv och skrev en text på en melodi av Frank Zappa. Och den ska vi ta nu och den handlar om just det här mötet. Den mystiska mannen heter det här. Får se om vi kommer ihåg alltihop, det var ju länge sedan vi spelade. Men ändå. Det löser sig. Den mystiska mannen kom mot mig när jag satt på Leksands café. För en löjligt liten summa, sa han, så ska du i bokform himmen få se. Om jag var redo, kunna och villa, just som betala för himmelsk frid, så skulle han för mig lägga undan någon timme av sin dyrbara tid. Men jag sa, lyssna. Tror du att jag är? Vad är det för dum huvud du inbillar dig att jag är, sa jag åt honom. Lyssna noga. Sluta slösa tid på mig. Den mystiska mannen vart stirrig. Han stimmade kring över mitt bord. Och så trävade han i ficka på sin mystiska rock medan han sa honom Livets ord. Jag trodde han tog efter kniven. Men upp kom en blåvit tub. Och så sa han, just när som kurtjen får av, att in i tuben hade han Herren Gud. Ja, men det såg ut som Konsums tandkräm. Det lukta lika så. Du kanske inte tror mig, grabben, sa han, men är bra emot skoskav och märgöta. Lyssna noga. Hockeydöver, tror du att jag är? Men vad är det för dum huvud du inbillar dig att jag är? Lyssna. Problem förut, sa jag. Tack så mycket och förlåt. Men tar du din jävla salva och kläm upp han där du kommer åt. Men jag har en kristallkula och, sa han, och höll upp han mot en armatur. Men då tog jag av han kula, för jag tyckte ju som var min tur. Jag rinnade tidningar kring huvudet. Vet jag, såg ut som ett dyndröm. Sen så gjorde jag någon hokus pokus, men, och sa du faller snart i sömn. Och
Och jag dinglar så här med mitt armbandsur. Jag språkar som en hottentott. Kärsloken föll i koma på kaféstorn mitt emot. Jag står i framtid här helt gratis, sa jag. Jag kan se dina sista dag. Ni kommer till himlen, men då vill inte Gud vara kvar. Lyssna noga. Okej, vem tror du att jag är? Men vad är det för dumme för du tror att jag är? Du kan säkert tjäna pengar på någon annan. Men sluta slösa tid på mig. Sluta slösa tid. Peter Karlsson. Peter Karlsson, mina damer och herrar. Nu. Underbart. Westman. Nu blir det rock'n'roll på allvar. Jag vet ju att Jimi Hendrix, hans största önskan var ju att lira dragspel. Det var ju liksom därför han inte visste riktigt vilket håll han skulle ha gitarren åt. För han egentligen ville han ju ha båda händerna igång så där gött runt en berg. Så att nu är det upp till Larsson här att försöka visa lite hur det kunde ha låtit. Accordion thing! Och vi börjar knyta ihop säcken här. Kjell Gustafsson, Rhythm and Blues Orchestra. Accordion thing! All right! Cross my feet on fire.
accordion man plays higher than high. Starts up a craze for never replace. People go, why don't you see? It's that accordion band. It makes you jump and swing. It's that accordion band. It gets a grip on way. Anders Larsson, som sagt. Tusen tack för att vi fick komma hit. Mönsterås Bluesfestival. Tusen tack för att vi fick lyssna på mycket annan bra musik här ikväll. Och sprid ordet här nu om ni hade trevligt. Lovar ni det? Sprid bara ordet om ni hade trevligt. Om ni hade jättetråkigt, håll käft. Dela hur mycket ni orkar. Tusen tack för ikväll. Sköt om er. Ha ett underbart liv. Är ni redo? Are you ready? Here we go, baby. Yeah.
Tusen tack allihop. Kjell Gustafsson, orkestra, Peter Karlsson. Micke Westman. Fantastisk gig, otroligt kört. Kan vi få höra det? Kan vi få höra någonting för de här nu? Här är Peter Karlsson. Där är Kjell Gustafsson som rytmar med bluesorkestra. Ett riktigt tjut från alla i lokalen. Vi håller reglerna och vi skriker högt. Det har varit helt otroligt fantastiskt, värdefullt. Och det är så här. Vi måste ändå komma ihåg att på slutet ska vi tacka de som tackas var. Och förutom bandet som står på scenen så är det tekniken, alla människorna som har bidragit till det här på ett sitt fantastiska, oerhörda sätt. Eldsjälarna i föreningen som får det här att funka år efter år efter år efter år. Och så ska vi inte glömma de fyra största sponsorerna. Det måste jag få säga. Och det är ingen som har sagt åt mig, men det är faktiskt Mönsterås kommun. Jo. Och så är det Södra. Och så är det Mönsterås handel. Och så är det Herrads Sparbank. Och sen naturligtvis Kronborgen som har låtit upp sina lokaler för att det här ska kunna hända. Och du som sitter hemma, du delar det här med alla dina vänner, alla som du känner, alla som någonsin kommer iväg, alla som kommer iväg och säger att nästa år blir det riktigt ös här. Men kanske inte lika bra som det var nu, för det här är värdefullt i sin stund. Om jorden går under imorgon så vet du att Peter Karlsson och Kjell Gustafssons Rhythm and Blues Orchestra, det är någonting som du tar med dig hela vägen upp till andra sidan. Och om det här åker ut i universum så vet du att det här är bra. Så vi tackar och vi säger hej allihopa. En underbar kväll, ett jubileum. Här är de, Peter Karlsson. Applåder, applåder, applåder.